Välkommen till köket. Idag ska vi laga någonting riktigt gott med de här fantastiska räkorna från Grönland. Vi ska göra en liten fräsch ravioli på spetskål. Och den har vi blancherat innan i saltat vatten och sen så rakt över i isvatten så att den håller sig krispig och fin. Ska vi köra? Ja, tack. Bra. Jag går igång med spetskålen. Ja, perfekt. Jag skär stocken väck. Och jag tar lite majonnäs här bara. Vi behöver inte göra så mycket, vi ska bara göra 3 stycken. Mm-hmm. Sen tar vi lite räkor. Tar vi över den här. Du får tillbaka räkorna sen. Ja tack, så jag kan, ja, så jag kan smida. Precis. Så ska vi ha lite dill. Samla ihop på dillen så här bara. Och sen bara fina. Så fint som möjligt. Rickard, jag hoppas det är okej. Okay. Jag liksom duper bladen törre här så att det inte ligger något vatten tillbaka på dem. Det är perfekt för då, om det är mycket vatten på dem så tunnar man ut smaken. Ja, ja. Vi vill ju att marinaden ska komma till sin rätt. Ta lite olivolja. Ja. Ja. Sådan. Ja. Det ser ut som du har gjort det förr. Ja, men jag övar mig på att lära mig varje eneste dag. Det blir en härlig fraschör när man får lite citronskal här i. Det blir liksom väldigt, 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 väldigt fräscht. Så, nu är det din tur. Tack för det. Varsågod. Du ska få tillbaka det. Jag har brukt, men ellers tack, tack. Jag, Jag smager lige på dressingen med ett øjeblik, så må vi se om den... Om den tränger mer. Så, och lite peppar. Jamen, den där. Jag är klar med dressingen och jag marinerar de här. Perfekt. I dressingen. Yes. Ja. Jag skär bara ur stammen här av brysselkålen. Helt igenom så här. För jag vill få fram de här små fina bladen. Så kan man bara plocka av bladen så här. På det här sättet. Och de ska vi också marinera. I samma marginal som ja, du har gjort ja, här. Ja. Visst är jag okej med dig? Det är perfekt okej med mig. Vi behöver inte så många. Nej. Ja. Den första ravioli. Och plocka fram de finaste bladen här på dillen. Ja. Och så lägger vi på lite räkor så här. Lägger några på varje så här. Kan vi inte få för mycket av? Nej, det tänker jag heller inte. Nej. Och så någon in emellan sådär. Ja, det är tjusigt. Är du sugen på att smaka? Jag vill margans med. Ska du få det? Ja, tack. Så tar jag den. Oj. Citrussmag, rejer, spidskål. Mm. Och det friska peber. Mm. Ja, men det är...